där en viss AIK-are fick ett härligt mottagande och avsked. AIK-legenden Johan Mjällby fick synnerligen en fantastisk avtackning. Jag är djupt ärad och stolt naturligtvis att de ger mig det här stödet efter alla år. Efter ett ligaguld, två cupguld, står han verkligen AIK-fansen nära hjärtat. Han har stor betydelse, hans inställning, och han har varit en viktig ambassadör för klubben, både genom hans sanktioner på planen och vid sidan av planen också. Det han utstrålar är viktigt för AIK. Och i dagens match mot gästande Halmstad var det full fart framåt direkt. Här efter drygt 8 minuter är Wilton Figueiredo nära att ge AIK ledningen. 10 minuter senare, Figueiredo igen. Figueiredo, ja, han var het idag. Ytterst nära, men inget mål den här gången heller. Halmstad då? Jo, de såg bleka ut, och när de väl fick chansen var de uddlösa. Dåligt skott här. 0-0 slutade första halvleken, och direkt i början på andra gjorde AIK så här. Kenny Pavey är framme med en tå. 1-0 AIK. Efter det såg det rätt lugnt ut för Sonalaget, och i den 84:e minuten kunde Råsundas nya kelgris Gabriel Özkan utöka till 2-0. Bra förarbete av Rubart. Och inte nog med det, se så kallt Hilsker håller i bollen för att perfekt spela fram Rubart, som fastställer slutresultatet 3-0 AIK. Det går fortsatt bra för AIK. Vad betyder Norlings deltagande i det hela? Han betyder väldigt mycket. Han är oerhört kompetent. Han utstrålar ett lugn. Han vet vad det innebär att ta ett tränarjobb för AIK. Han lever för AIK och för sitt tränarjobb. Han är ruskigt bra. Han har förtroende från supportrar och från ledningen. Vad märker du för skillnader sen han tog över? Spelarna vet exakt vad de ska göra. Han är trogen sin taktik. Han kommunicerar det bra ut till spelarna. Han skapar ett lugn i hela klubben. Han är bra. Otroligt ambitiös tränare och väldigt noggrann. Lever fotboll 24 timmar om dygnet. Kommer ha stora framgångar med AIK, tror jag. Jag tror att han personligen kommer bli en otroligt bra tränare. Han har haft Stuart Baxter som mentor. Jag känner igen mycket, mycket i honom från Stuart Baxter-tiden när jag hade Stuart Baxter. Så att, jag tror att det är lika bra förordning på det här. På Strömbar-